Peter igen, spelägare på andelsföringen för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Bjerke. Ett par saker här. Jag tycker omgången ser lite halvklurig ut ändå. Speciellt med tanke på hur banan kan bli. Om den blir dålig och innerspåret blir tungt, då tror jag det kan bli jättepengar. Det kan vara bra att hålla koll på. Sen ska man också tänka på att spår 1-4 när det gäller auto är betydligt bättre än i Sverige. Sverige är spår 5. Det bästa vid autostart. Generellt sett så är det inte i Norge. Så, då ska vi se. Då börjar vi i V75-1. Då är det 2100 meter auto, silverdivisionen. Favorit 60 i River, och det tycker jag är rätt. Kom ju från seger, gjorde jobbet i döden senast och gjorde enkelt och kontrollerat. Mötte väl kanske lite enklare motstånd då, men behövde ju inte lägga all kraft heller. Man är också klart uppåt ifrån stallet på den här. Det jag inte riktigt gillar är att den är lite ojämn. Det här med att vinna två gånger i rad, det är svårt det. Men det är klart att den ska räknas tidigt här. Sen är det ganska jämnt bakom mellan 12 Minnestads El Paso, 1 Thunder Peak och 10 Hickory-Poo. 12 Minnestads El Paso kanske ändå är bästa hästen i fältet. Jag tycker den är riktigt bra. Kommer ju från seger då. Klev runt fältet senast och tog över en bit. Kontrollerade sedan allt därifrån. Tycker jag var lite enklare emot dem. Jag gillar också intrycket. Läget är ju vad det är naturligtvis. Men jag är inne på att Minnesdals El Paso absolut kan vinna det här. Och borde vara tydligare andrahandare tycker jag. Ska inte vara hälften så mycket spel som favoriten. 1 Thunder Peak. Kommer med två raka. Öppnade bra senast på runt om då. Har väl en vettig chans att hålla upp ledningen om man vill. Jag tycker det låter som att man vill släppa. Och då är det chansartat förstås. Men lär ju få en bra resa härifrån. Och sen 10 Hicko de Pura. Gick väl okej som trea senast. Jag tycker han kanske skulle vara tvåa för att få godkänt. Har gått mot bra hästar ganska länge och presterat bra också. Läget är ju förstås ett minus. Men min känsla att Hicko de Pura kommer göra ett bra lopp sen om det räcker hela vägen. Det är väl inte säkert, men den ska räknas tidigt. På skrällfronten. Kanske 3 Peder Mykla. Har inte startat på ett tag då. Men är startsnabb så har jag vettig chans på att faktiskt få ledningen här. Sen tycker jag att den har lite svag skalle kanske. Och brukar vika ner sig. Men ja, den är tänkbar i alla fall. Jag gillar 7 Ennu Cœur de Soleil. Jag tycker den hästen är bra. Sen är ju läget vad det är naturligtvis. Men 3% är för lite på en häst med ganska bra grundkapacitet i alla fall. Sen tycker jag också att 9 Digger Lord är värd en liten varning. Vinner ju väldigt sällan men har gjort väldigt många bra prestationer i år. Det skulle kunna vara dags nu och 2% är för lite. Någonting sånt tänker jag mig i avdelning 1. Avdelning 2 då. Då är det 2600 meter out och ett klass 2-försök. En klar favorit i 2 IGBR. En av dagens större i alla fall, om än inte största. Och det känns ju lite jobbigt. En treåring på lång distans till 46%. Den vill vi försöka jobba bort. Visst, den kommer från seger. Men har också 2 galopper på de 5 senaste och har bara mött jämnåriga i de 2 sista. Avgjorde ju enkelt då senast på en krävande bana. Och det är givet att den ska räknas, men jag tycker den känns fällbar. Andrahandaren, 3 Corleone DK tror jag en del på. Har jag haft riktigt tråkiga utgångslägen i de 2 sista här. Var kanske inte jättesärskilt senast, men man körde inte så mycket på hästen heller. Jag tror att den här duger bra i det här gänget. Kan vara så att den behöver loppet, men man väljer ändå, säger man i alla fall, att man ska rycka skorna. Och då tycker jag nog att det ska vara en vettig chans. Det brukar ge bra effekt när jag rycker skorna på hästen. Det är värt att hålla koll på då, inför start naturligtvis. Sen 10 Thai Explosive. Gick väl okej till slut, men hade ju hopplösa förutsättningar senast. Står lite halvtrassligt till den här gången också.
Och det behöver nog klaffa en del för att det ska vara en riktigt het chans. Där bakom är det ju bara skrällar och då är det några stycken vi ska lyfta fram. Kanske framförallt 8 Accolade som kommer från seger. Jag tror distansen är en fördel. Han övertog efter en bit senast och vann ju överlägsen obrukad stil. Väldigt bra intryck även om det var enklare emot den gången. Om det löser sig bara lite så tror jag faktiskt att han kanske bara vinner det här. Från ett bättre spår hade det varit ett spikbud tycker jag. Sen kanske också 6 Adidas Adil som också kommer från seger. Det var perfekt resa då och avgjorde enkelt men hade också mycket krafter kvar. Lite enklare den gången men inte jättemycket. Har också gått ganska bra på distansen tidigare. Sen tycker jag väl inte att kusken är någon höjdare. Men hästen är inte så illa. Där bakom kan man nog sträcka lite vad som helst faktiskt. Det är fullt möjligt att det skräller jättemycket i det här loppet. V75-3 då är 609 meter out och gulddivisionen och ett tvåhästarslopp på förhand. Favorit just nu är ett Gigant Invalley. Ja, undrar jag om inte sju Pastore Bob faktiskt blir favorit till slut, men det är de här två i alla fall. Ett Gigant Invalley tycker jag har en bra chans här. Kommer tre raka. Enkelt upptät senast. Det blev lite stumma ben till slut, men då var det medeldistans, nu är det kort. Höll jag ändå undan då till sist, även om det blev knappt. Jag tror att man har en bra chans att hålla ut Pastore Bob. Pastore Bob är snabbare, men Gigant Invalley öppnar också bra. Det finns en risk att det blir tuff körning mellan de här två. Det skulle öppna upp loppet. Men grundidén är att ett Gigant Invalley håller ledningen och jag tror inte att Pastore Bob plockar ner Gigant utvändigt. Därför tycker jag att Gigant Invalley ska vara ett spikbud. Blir banan jobbig så får man nog tänka om i det här loppet däremot. Andrahandaren 7 Pastore Bob, ja det är klart han ska räknas. Han är ju snabb ut, startar ju långt ut också. En strykning skulle vara jättegynnsam till exempel. Gick väl okej senast, hade jobbigt spår då. Även om det var en dålig guld, då tycker jag kanske att han skulle kunna ha lite bättre. Ska väl laddas rejält framåt och ja, blir det ledningen så tror jag det är bra chans. Ifrån döden så känns det jättejobbigt. Där bakom är det ju ospelat på allt, men det finns några som skulle kunna. Kanske 5 Cash Okej som har skrällt på V75 förut. 9 Always On Time kan ju få loppet om det blir riktig idiotkörning. Kunde inte haka på ledaren från ryggledaren senast riktigt då. Skulle väl kanske kunna lite bättre för att kännas superhet, men borde vara lite bättre med det loppet i kroppen. Och sen 12 Deep Sea Dream som jag tycker egentligen skulle ha vunnit senast om man var tvåa bakom, eller tvåa guld bakom Milligan School. Borde sagt ha vunnit det loppet då. Spår 12 är ju iskallt men det är bra form där annars. Någonting sånt tänker jag mig. Antingen tar man ställning annars så ska man nog ha en handfull. V75 4, då är det 2100 meter auto och ett storlopp och det här känns riktigt öppet och det syns också på spelprocenten. Favorit just nu är 2 Magic Cash och det blir nog favoriten också till slut. Det tycker jag ändå är rätt. Hade ju väldigt tuffa förutsättningar senast och gjorde det ändå helt okej. Jag tycker det är enklare emot den här gången. Nu är det bara stående och dessutom bara jämnåriga. Fullt möjligt att Magic Cash bara vinner. Men motstånd saknas ju inte. Det är en del spel på 5 Dream Girl som är andrahandare just nu i alla fall. Kommer från seger, gått bra på slutet. Hade jag haft 2 raka då om luckan senast hade kommit tidigare. Vann ju säkert ifrån spets i den andra starten här på slutet. Och det är klart att den ska tas på allvar här. Sen är det väl 11 Blue Ridge Sun som har gått väldigt bra. Har vunnit 3 av de 5 senast. Det var ju 3 i storderbyt näst senast så hästen är bra. Enkel spets tar slut senast mot delar av det här fältet. Behöver nog lite tur härifrån. Men med lite tur så är hästen absolut bra nog för att segerstrida. Sen är det jämnt spelat mellan 4 Princess Corner, 6 Dusty Shadow och strax där bakom har vi 1 Thankful. 4 Princess Corner då, ja, har ju hög segerprocent men blev ju alldeles för het i tät senast då.
sprang sig trött i ledningen, var rejält trött. Och det är frågan är vad den tömningen har resulterat i. Det är inte givet att hästen något är bra. Tycker det är rätt kusk den här gången, men med tanke på senaste insatsen så känns hon för hårt betrodd. Sextas till Shadow. Också hög segerprocent. Det blev ett bra lopp i döden senast, men blev ju nedspurtad då. Av både 5 Dream Girl och 10 Daniel DD som startade det här loppet. Bättre dag den här gången. Borde vara gynnad om banan blir krävande. Den här är mer stark än snabb. Och jag tror att Astrid Kärra kommer göra ett väldigt bra lopp även den här gången. Sen är det ett Thankful då. Var ju femma i storderbyt då för 4 starter sedan. Fick ett helt perfekt lopp senast då, gjorde då. Får en fin resa härifrån, men känns väl lite sämre än de andra och ska egentligen inte räcka till här. Om vi ska ha någon skräll här, ja, men då är det väl kanske framförallt 10 Daniel DD som gick riktigt bra från kunden senast och slog jag av Dusty Shadow då. Det behövs ju bra tempo på loppet, men det kan absolut bli härifrån. Kommer att avsluta bra igen och det är väl den mest intressanta skrällen i alla fall i loppet. Någonting sånt tänker jag mig, men det behöver inte vara fel att ta alla här. Det kan bli... det kan bli riktigt konstigt kört och det är, skiljer inte så mycket mellan de betrodda, även om det är rätt favorit i 2 Magic Cash. V75 5, då är det 2100 meter out och ett klass 1 försök. Nu ska vi se här. Favorit är 4 Shanky Lane och det kan jag ändå köpa. Har ju väldigt hög segerprocent. 12 vinster på 14 försök, det imponerar. Har 7 raka vinster. Öppnade bra senast. Jag fick inte sitta i fred då. Det var bra tempo inledningsvis men stack bara undan sanitet. Nu var det enklare emot den gången, men på pappret så ser det här ut som en vettig chans. Helt klart. Andrahandran 1 Muscle Lane. Ja, det var ju galopp där då senast. Var ju på väg mot ledningen då men slog på galopp när det gick för fort helt enkelt. Så det är väl ett litet frågetecken om man vågar ladda den här gången också. Felfri duger Masurin väldigt bra här. Tredje handen, även om det är jämnt, det är 2 Eddie Arctus och sen är det 5 Marvelous Tuma där bakom. 2 Eddie Arctus har ju gått bra här på slutet tycker jag. Mötte bättre hästar senast, fick en strulig resa då och var inte långt efter i mål. Stallet är väldigt uppåt inför det här och den här är värd att passa. Den känns som lite underspelad faktiskt. 5 Marvelous Tuma, ja det var ju galopp näst senast då i kriteriet. Ensam treåring här, det är ett klart minus. Hade ju en svår uppgift senast, sitter väldigt mycket bättre på det nu. Men är inte mer än en mittfältare här, så om man ska ha 5-6 hästar någonstans då ska Marvelous Tuma också med. Där bakom är det ju bara skrällar och då ska vi lyfta fram ett par stycken. Dels 9 Bear Time, har väl lite svårt för att vinna. Men alltså det fast 2 gånger i rad och just känns det som att han står lite på tur för vinst. 11 Victory Road trodde jag mycket på inför senast, var nära att spika dem och då blev det galopp. Då gick man barfota runt om, det blir det inte den här gången utan jag tror det blir barfota fram och skor bak. Det är väl optimal balans på den här. Skulle också vara gynnad om det var så att man var tvungen att gå med skor runt om. 4% Victory Road är mycket mycket bättre än vad procenten säger. Och sen miljondraget och det får bli 8 Dream Cash. Stall Westholm, jag tycker hon känns lite på gång. Gick väl okej i kön senast. Hade väl kanske kunnat lite bättre, men känslan var att kusken inte jagade på någonting heller. Stallet är väl lite smyg uppåt på den här och jag tycker den känns klart intressant. Som så lite spelad. Den är väl nästan minst spelad. Ja, en av de minst spelade i fältet. Den är runt procenten är den. En till låg procent där man kan tänka sig 6 Cry Wolf. Den var det galopp senast. Men fick inte chansen i derbyt tidigare. Satt ju fast då. Avgjorde lätt näst senast på en bana som var ganska jobbig. En sån prestation duger långt även här. Så ja, det här tror jag man vill ha ett gäng hästar även om jag har väldigt bra känsla både för 2
Eddie Arctus och 11 Victory Road. V75 6. Då är 609 meter auto och ett fyraåringslopp. Omgångens största favorit i 4 Serenfas, och det är klart att den ska ha en vettig chans att vinna det här, men den är väldigt hårt spelad. Det får nästan inte finnas några minus alls, och det tycker jag ändå att det gör. Men kommer ju från seger, var totalt överlägsen i Tyskland senast. Bra spår nu. Kort distans känns väl kanske inte som det optimala här. Den här vill ju helst gå i rygg, jag har en risk att bli het annars. Men det krävs ju inte så mycket för att det ska stämma härifrån. Och blir normalt sett svårslagen, men jag är inte jättesugen på att spika till den procenten. Det är också första starten i Norge. Det är väl lite oklart hur det hanteras. Har ju gjort några starter i Sverige där det inte har gått så bra. Eller inte gått så bra, men inte vunnit i alla fall. Och det är ju vinnarna vi vill ha fram här. Det är ju väldigt bra betalt bakom andrahandaren, 2 Patent Leather. 7 gånger mindre spelad i princip. Jag fick ju övert efter en bit senast och spårade resten av vägen. Det såg väl kanske lite billigt ut. Men det är ju duga bra här och är väl den som ska nå ledningen här. Och jag ser inte riktigt vem som ska sätta upp tempot i dödens. Och då skulle Patton Leather faktiskt kunna räcka hela vägen. Där bakom är det ju bara skrällar. Och det är ju några vi ska lyfta fram då. Ett Sabelfi avslutade ju fint bakom favoriten senast ner från kön. Men var ju chanslös att hinna fram förstås. Kommer få en fin resa här. Ryggledaren känns väl som något värt att satsa på, alternativt att man håller ledningen då och testar att köra där. Kanske 3 MS Triple J. Fick ju inte tag i ledarna senast riktigt, men har en väldigt hög lägstanivå. Har mött väldigt bra motstånd hela tiden och känns lite väl bortglömd där tycker jag. 5 Ibra Boko också värd en varning. Vann ju V75 senast, spetsar enkelt då och vann bekvämt. Den som har tjänat minst pengar i fältet, men det behöver inte betyda så mycket när de är så pass unga. Har ju bevisat form och har mött äldre hästar och vunnit. Och det här känns som en vinnarskalle, det ska dessutom ha första gången med helstängt huvudlag. Det är lite konstigt att gå som från att vara favorit på V75 tidigare till att nu vara en skräll. Den måste ha bättre chans än de 4% som den har spelat till. Och sen då, idiotkrysset här, det är 10 Dumbo. Vann ju faktiskt det danska derbyt i augusti. Enkel spel till slut senast. Läget är ju helt hopplöst, men jag tycker ändå att den här ska med vid gardering, för här finns det också väldigt bra kapacitet. Så ja, om man inte går på favoriten, vilket jag egentligen inte tycker att man ska. Jag tycker det går att motivera att spela emot här. Då får man nog ha några stycken. Och framförallt 2 Patent Leather. Men glöm för 17 inte 10 Dumbo. Speciellt inte på dagens dubbel då, kan man tänka sig. V75-7 då så. Där är 69 meter out och bronsdivisionen. Och favorit är ett Red Bar. Den trendar uppåt och den kommer att bli kanske 30% innan vi faktiskt släpper iväg, och jag tycker det är rätt favorit. Den avslutar ju bra senast i mycket, mycket tuffare gäng än det här. Den är startsnabb, den har läge för ledningen, den ska gå med första jänkarvagn. Det lilla minuset som finns är att den har inte startat på ett tag. Jag tror ändå att det här kommer att gå bra. Jag tycker det här är ett spikbud, speciellt i den här procenten, och det är inte jättebra emot. Andrahandaren 4 Lord Flux. Den har jag svårt att tro på. Den hade ju toppform tidigare här under sommaren med 3 raka. Inte alls varit lika bra de 2 senaste loppen här. Har ju haft dåliga lägen då också. Man gick i döden senast och stannade ju totalt. Den insatsen tycker jag var riktigt dålig. Och jag är inte så sugen på att spela med den här gången. Då tror jag mer på tredje handen, 9. Hakon från Haitabu. Den är ganska bra i grunden. Utgångsläget är vad det är för oss. Men den har ju slagen på linjen senast. Och det duger bra om man kommer till härifrån. Det är lite intressanta utrustningsändringar på den här också.
Och formen lär ju vara ännu bättre nu med två lopp i kroppen. Så att ha konska med om man garderar. Ska vi ha någon skräll här? Ja, då finns det väl några som sticker ut lite. Dels tre Parkview. Nu var det galopp senast. Gjorde ett okej lopp näst senast utan att vara helt segerfarlig. 4 år är också ett minus och den är väl en av flera mest. Men den har visat en del fina kvaliteter som skulle kunna räcka här också. 11 UR Amazing. Läget är ju totalt tokuselt. Men kommer ändå med två raka. Avgjorde enkelt ifrån andra ytter senast. Mot ganska bra motstånd ändå. Lär ju behöva tur härifrån. Men formen är det definitivt inget fel på. Sen kanske 8 Faust Boko som är ganska bra i grunden. Men läget är ju tokuselt. Någonting sånt tänker jag mig. Ja, håll koll på banan innan ni lämnar in. Det kan ändra ett systemupplägg totalt. Gillar ni mina idéer så kan ni rygga mig på andelskungen.se. Ha det bra, så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!